Välkomna till Kant SMP säsong 2. I förra avsnittet fick Marcus och Sprin helt nya kläder från dammiga vind. Den gamla sheriffen Hult, som jag aldrig träffat, kom tillbaka till staden efter en lång resa. Och han fick såklart köpa en dyr sheriffa. Till sist kom kravet på licenser i staden. Vad som hände sen får ni se nu! Men varför får jag ingen arbete av den här skylten? Det har gått. För att du är så himla kräsen. Men vi har ju två stycken som bygger en hel del i staden. Går vi fråga någon av dem kan? Ja, men de jobbar ju. Jaha. Det är därför jag vill ha den här skylten så att det fan någon är ingen annan som kan bygga. Ja, det känns. Nej, hade jag byggt ett spa-område så hade det blivit en restaurang. Jag vet att Kraftan kan yeah. bygga. Kraftan har inte nog med jobb. Nu har jag Kraftan, vill ha mer jobb eller? Så att jag kan Kraftan, bygg mer. Vill du bygga till nu? Bygg mer! Bygg mer! Bygg mer! Bygg inte! Eller bygg menar jag. Det är bara så av va? Vänta vad är det som ska göra? Ja. Åh, Lind är vaken. Varför får Lind en donation? Åh, Lind! Du blev rånad förut när du låg och sov, bara så att du vet. Och varför fick du en donation? Av staden, alla var med på det. Så att om du säger emot hamnar du i fängelse. Ja. Varsågod. Det var du visste, det var du som byggde tavlan. Nej, nej. Jag är inte så här bra på designerna. Nej. Anslagsta. Alltså den här staden är otrolig. Men den är så bra, vi är otroliga. Wow. Let's go. Vi måste in och fira, på med dängen. Ja, fan vi stoppar ju dängan alltså. Ja, vi ska. Jag kommer det. Yeah! Oj! Hubben, ställ dig på scenen, man! Yeah! Sjung! Sjung! Zing, zing, zing! Han blev ett bi. Okej, applåder! Jävla bra performance. Bra grejer, bra skit. Bra skit. Vad försvann? Åh, Kraftan! Är du här? Är du glad med ditt bygge? Vill du ha ett nytt bygge? En sadel. Ja, en sadel var. Jag är perfekt att jag hade tre stycken på. Jag ska säga, jag är typ färdig med det jag kan göra just nu. Tack. Då sa jag precis, vi kollar inte bakom dig just nu. Det finns en annan person som kan ligga. Tack så mycket. Då sa en sadel. Bra betalt. Oj, var någon som bara gav mig tre? Oh my god. Jag måste kolla min lista bara på jobb. Hallå! Marcus, Hult. Jag får skylla dig själv. Jag kanske kan göra mitt jobb är lätt. Okej, jag kanske kan försöka. Vilka andra här har jobb till Kraften? Kraften jag kan skaffa jobb till Kraften. Om ni har någonting ni vill ha uppbyggt så antar jag. En jättehög ton, ända upp till himlen. Hej! Är du upptagen? Nej, just nu så är jag ledig. Åh, så du kan hjälpa mig? Ja. Åh, nice! Kom! Lycka till, Kraftan. Ha det bra. jag tror inte att detta jobbet är så krävande, för jag typ bara ska hugga ett utrymme här under för att man ska kunna komma ner hit till spa-stället. För jag har ingen annan plats. Så vi ska bara hugga ner under och skapa ett utrymme. Sen vet jag, är det bra på inredning? Alltså,
Bra, bra, vet jag inte riktigt. Men... För jag ska göra spadan igen. Ja, okej. Ja, alltså... Annars kan du bara hjälpa till med att gräva ut och bygga väggar och sånt. Ja, det kan jag göra. Så kan du inreda. Det blir nog bäst. Gia! Va? Hallå! Vad vill du? Jag önskar köpa mig en hatt. En hatt? Ja, en liten hatt. Ja, men kasta 5 guldmynt på mig när du fixar det. 5 guldmynt? Tack! Ja, men då går jag upp och fixar det lite snabbt. Visst. Åh, oh, hej Kraften. Ja, tjena. Så, vad nej, men jag vill kunna göra lite ett magitrick här, va? Ah, vet du vad jag har under min nuvarande hatt? En foil? En mindre hatt. Snyggt. Ja. Ja, nej, jag men... Kan du inte byta mellan dem snabbt så att det ser ut som att den typ bultar eller liksom så här? Ja, det är bara underbart. Nu ska vi gräva hål här under. Hur långt ner är det? En våning så länge med 4 i hög kanske. Okay. Eller, ja, jag vet inte. En... Ja, antar jag. Hur stort tänker du att det ska vara nu? Jag vet inte. Det, jag tror det ska finnas ett massagerum. Det ska finnas bastu. Det ska finnas ställe att laga sina grejer på. Och så massa sånt. Jag vet inte. Det kanske behövs ganska stort. Jag vet inte ifall det ska vara flera våningar. Kanske 2. Okej, ja. Ja, en kommer det en kund? Jag kollar bara runt vad som händer i stan. Jag gör ett mega hål här. Jag är inte så säker att det är liksom en fallucka på liksom kanten av liksom entrén. Går man in här och liksom... Oh! Oj, ja. Liksom. Ja, men man ska inte öppna här när man... Så när man öppnar den här så finns det ingen chans att man råkar öppna den under upp då? Nej. Man öppnar den bara in. Och sen så hoppar ändå folk ovanför så här hela tiden och man öppnar aldrig sådana här. Ja. Okay. Ja, där, jag fick dig ligga. Ja. Vad är det som är här i det? Är det den nya spaden? Det är spa. Fancy, fancy. Ja, lycka till, jag ska fortsätta. Jag kollar bara runt lite vad folk gör. Vill du inte hjälpa till? Helst inte. Lycka till. Man får bra betalt. Lycka till. Vem tror du att det är som har klottrat ner min butik? Jag skulle väl gissa på kanten. Vad gissar du på honom? Han verkar... Han har varit väldigt kär i den där grisen förut och... Han verkar fortfarande där i den här grisen. Jag upptäckte nyss att han gillade tavlan. Det, han har ju gillat den där grisen förut i, du vet, den där byn som jag pratat om hela tiden. Den som springer. Exakt. Där vi alla bodde förut. Det enda jag vet är att jag blev hittad ute i skogen. Det känns som att jag hade kommit ihåg att jag hade sprängt upp. Ja, det känns som en grej som man borde komma ihåg. Ja, och sen så känns det som att jag hade varit död ifall jag hade varit med i en springning. Det är också en grej jag har funderat väldigt mycket på. Tjena. Du fick en kund i huvudet. Kunde bara ramla rakt på huvudet. Vi fixar spat. Där spat ska vara. Oj, så här under marken spa grejer. Ja. Det här är ju... Här kommer... Eller hur blir det bra? Nu kommer inte jag se upp alltså. Nej, det är tyvärr fast. Ja, okej. Ja, det är... Måste köpa någonting. Ja, vad ska du köpa? Jag är hemma här i hörnan då. Du är tyvärr tvungen att vara här. Ja,
Välkommen till min hörna. Jag tänkte. Har du en hörna? Min hörna. Det börjar inte vara en mormor och morfar att tala i alla fall. Ja, jag ville göra det så hemma som möjligt liksom. Om, hade någon letat efter dig ifall du på riktigt satt fast här? Du, jag vet inte. Helt ärligt. Jag har ingen familj i den här byn. Varför alltså. Lät det där lite som ett hot? Nej, men jag funderar ju bara. Men någonsin kommer ut. Jag funderar ju bara på att låsa in slina. Hallå, folk! Hej. Folk! Jag har en föreställning. Va? Mm. Jag grävde ett hål. Sen fick jag en gratis kund. Grävde du ett hål? Japp. What? Ja, men jag har en kund nu, för evigt kund. För evigt kund? Ja. Det man brukar kalla dem för abonnenter. Men... Titta, klart ner i hålet. What? Oj. What? Här är mitt för evigt kund. Vad fan, här är ju för fan kraften ju. Asha. Ja. Alla letar efter kraften. Men alla letar efter sprayen också. Inte mig jobbar. Det är inte mitt fel att de är försvunna. Ingen misstänker. Är det samma jobb eller som vi fått innan? Det är samma jobb, ja. Det är inte fler jobb. Han har jobbat för mig. Sprayen är här gratis. Men vad gör sprayen då? Vad har han fått för mycket jobb? Fly när du kan. Går ni här kommer du aldrig ut. Va? Jag har varit här i timmar. Men vadå? Vi kan ju bara klättra upp. Det är det jag menar. Vänta. Hallå. Kom här. Nej. Planky, stå här. Planky, stå här. Välj en hörna. Nej. Sa du ingenting, Spray? Vad fan? Låt mig så. Jag väljer den här hörnan. Den här hörnan är min. Kom in i närheten. Har du en båt? Om du hoppar upp här och klickar ut den där uppe kanske man kan sätta sig på båten sen. Varför planerar ni att fly när jag är här? Borgmästaren, vad kommer du göra om en sån här? Åh, hej Borgmästaren! Hej! Hej! Men visst är detta kul? Alltså hon låter lite gala, så jag tror det var för att ingen tog hennes jobb. Mm. Men nu har jag alla kompisar. Åh, är det någon där uppe? Hallå? Jag har alla! Vad är det uppe? Hjälp! Vad kör ni? Ignorera dem! Hjälp! Vi hoppas. Det finns ingen här. Har du med dig steg här, Kalte? Jag får kolla ner på er. Tjena. Hej. Hej. Vad gör ni där nere? Kassa ner hela staden. De är mina kompisar. Jag undrar, du var så jävla tyst i sa du. Japp. Det där var för knappen inte jobba. Frihet underbar! Yeah, let's go! Upp, snabbt! Ut! Ja, just det, vänta. Du kan få en stege. Det är lugnt, du har ju fortfarande kraften där. Men det är kraften kvar. Nej, du måste hjälpa kraften. Jag behöver för att bygga ett hus. Han ska bygga kasinot ju. Ta tätt för. Kraften är min enda kompis. Men kraften, det verkar som att han vill vara den ju. Vad fan? Jag håller på att jobba just nu. Jaha. Han är betald kompis. Hur många projekt har du samtidigt, kraften? Ja. Kraften, glöm inte att bygga upp ditt hus också och mitt hus och och mitt kasino. Och Hubbes hus med. Ja, Hubbes hus efteråt också. Just det, jag måste få göra... Glöm inte mitt torn upp till himlen. Så! Ja. Det var den föreställningen. Ja. Ska vi fortsätta bygga? Ja. Men visst är du min kompis? Ja. Yay! Det... Ja, jag har slut på trä. Åh nej, vill du ha trä? Ja, visst. Jag har sorgliga nyheter. Du också jag hade bara två. Okej.
Okej, du, ja, okej. Men då är väl vår kompis stund över här nu. Du kan få betalt nu. Hur mycket vill du ha betalt? Jag vet inte. Vad är detta med? Nej, 7-8 guldmynt. Och sen efter detta är det adjö, för då vill du inte vara min kompis. jag kan ha din kompis. Jag kommer besöka dig här. Bra. Nej, vänta, jag ser inte ner. Oj, på väg ner. vill du stanna? Varför verkar du vara rädd? Nej, jag vill inte bo i Sprainsöna. Du kommer att besöka. Jag kan följa med, för det är min vän. Okej. Tja, Marcus. Hur går det? Ja, du kommer upp. Har du tittat på min kompis? Din kompis? Jag har sett honom. Han fick lön nyss. Hur mycket fick du lön? Det är som att det inte var så mycket, lika mycket jobb som kasinot och det andra grejen, så 8 guldmynt. Det som är kvar är inne.